Claesson för Prodell i djupled. Prodell. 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 3-0. Elfsborg så gör en målskytt. Han är ensam tvåa i den totala skytteligan. Viktor Prodell. Elfte målet den här säsongen. Mycket väl tajmad djupledslöpning. Han får med sig bollen. Jag vet inte riktigt hur. Men det ska vi se på den här bilden. Det är Claesson såklart med framspelningen. Det doftar ju lite hans när han drar med sig den ut till vänster där. Passningen är läcker. Ja, undrar jag om. Måste ju vara armen han drar med sig den.